Nu är det äntligen dags för en wrap-up. Jag gjorde ingen wrap-up förra månaden just för att jag hade inte läst någonting förra månaden. Jag höll på med den här tjocka boken Grottbjörnens folk av Sean M. Aul. Jag har läst den här sen i juni och då har jag inte läst den konstant, utan den har ju mest stått och men det har varit delar som har varit faktiskt väldigt tråkigt, vilket jag tycker är tråkigt för jag tyckte verkligen om den här serien. Och det här ska då vara sista boken i serien, men vad jag känner är att det mest är en bok för att bara fylla ut serien. Alltså det är en bok som egentligen inte behövs. De hade kunnat göra lite längre i förra boken och bara skippa den här. Jag tänker inte gå in så djupt i vad den här boken handlar om för er som inte har läst serien. Men jag kan säga så här: genom att läsa den här boken så känns det som att läsa om en person som går runt på olika museum och tittar på tavlor. Och ja, man får beskrivningar av de här fina tavlorna, färger, form, hur de ser ut, vem som kan ha gjort dem, och det blir så långtråkigt. Början var okej, mitten var uselt, jättetråkigt. Men slutet var riktigt bra. Och så fort den här vändningen kom i boken så fastnade jag direkt och jag kunde inte sluta läsa. Och det är så sjukt att de skapade den här händelsen eller den här situationen i slutet av boken. Jag hade gärna velat se den längre fram. Och nu förstår ju inte ni vad jag pratar om, ni som inte har läst den. Men i alla fall, jag är ganska besviken med den här boken. Jag tänker bara inflika också att jag vet inte om ni hör, men jag är lite hes och väldigt nära till hosta ibland för att jag har varit förkyld. Och det sitter fortfarande kvar lite i halsen, så låter jag konstigt så är det på grund av det. Men i alla fall, jag tycker vi går vidare. Jag har också fortsatt i serien Syskonen Baudelaires olycksaliga liv. Och då har jag läst ut Den sorgsna sjön som är del 3. Och också Det sällsamma sågverket som är del 4. Del 3 kan jag säga är den bästa boken i serien hittills. Jag tycker verkligen att den är så bra och man blir nästan lite rädd. Alltså författaren har lagt fram allting så bra att det blir nästan skräckinjagande på barnnivå. Men den är verkligen, jag tycker verkligen om den, och det är den här delen från filmen som också har fastnat hos mig mest. Verkligen bra tycker jag. Andra boken är jag dock lite mer besviken med. Den här skulle jag säga är den sämsta boken i serien hittills. Just för att det hände nästan ingenting. Och greve Olaf, som ska vara den här hemska personen som förföljer syskonen vart de än går, han var knappt med förrän i slutet av boken. Och jag tycker, jag vet inte, han fattades, känns det som. Så den boken är jag lite besviken med. Och det känns ändå konstigt att den bästa boken i serien hittills och den sämsta boken i serien hittills ligger precis inpå varandra. Men vi får se vad femte boken har att erbjuda. Nästa bok jag läste ut är Sovande jättar av Sylvain Neuvel. Jag vet inte hur man uttalar det. I alla fall, jag började faktiskt att lyssna på den här boken. Och då hade jag inte den fysiska boken hemma, utan jag började lyssna på den och tyckte att den var väldigt intressant. Men boken är uppbyggd på filer och olika förhör, så när jag lyssnade så förstod inte jag egentligen vad det var jag lyssnade på. Jag fattade inte riktigt att det var olika filer. Jag fattade inte att det var olika personer som förhördes, utan
jag hängde inte riktigt med. Så jag bestämde mig faktiskt att köpa den fysiska boken. Vad jag tyckte var riktigt, riktigt intressant var att de har upptäckt som stora metallkroppsdelar under jorden. Först hittar de en stor hand, sen kanske de hittar ett ben eller en vad, eller jag minns inte så exakt, men varje gång de hittade en stor kroppsdel så sökte jag fast i boken. Jag tyckte det var så intressant, för de visste inte hur de hade hamnat där, vem som hade lagt dem där, och de här delarna är så gamla att det enda de kommer på är att det är någon övermäktig gud, eller om det är aliens, utomjordingar. Ja, de vet inte vad det här är. Och jag tycker det är så intressant och spännande att följa deras forskning. De hittar alla kroppsdelar ganska snabbt. Och ju längre fram i boken man kommer, desto mer försvinner jag. För det som jag fastnade för var just det här med att de skulle hitta kroppsdelarna till den här roboten som de tror att det är. Men i mitten av boken och längre fram så är det mer diskussioner kring de olika länderna och vem det är som ska äga den här roboten, och att det är ett vapen, och det är väldigt många diskussioner som inte egentligen intresserar mig. Jag vet inte, jag tappade intresset lite där. Men jag fortsätter läsa just för att jag sett Rasmus från Böcker och Bärs som pratat om den här stora vändningen som ska komma i slutet, och jag känner att ja, men jag måste fortsätta läsa och se vad det är som kommer att hända. Men när jag kom till den här vändningen så kände jag att det var inte tillräckligt för mig för att jag skulle få tillbaka intresset. Så jag vet faktiskt inte om jag kommer fortsätta med den här serien. Jag har egentligen ingenting emot serien. Jag skulle kunna fortsätta med den. Men det är inte att jag känner att jag längtar till nästa bok. Vilket är lite synd, men man kan ju inte tycka om precis alla böcker. Nästa bok är en ljudbok jag lyssnat på, och det är Ni vann aldrig av Lisa Jonsson. Också kallad för Miss Lisabelle här på YouTube. Jag hade hört talas om den här boken och tyckte att det verkar intressant att lyssna på den. Just för att det handlar om mobbning och att hon berättar från sig själv och egna erfarenheter när hon har varit mobbad i skolan. Hon pratar väldigt mycket om sitt eget liv och med hennes skolår. Från innan det att hon varit mobbad till det att hon börjar bli mobbad av sina vänner till och med. Så hon börjar från att hon var som vilken annan person som helst i klassen. Hon fortsätter sen prata om hur mobbningen har påverkat henne. Och något som jag tycker är väldigt bra är att även om hon går väldigt djupt in och berättar om sig själv, så är ändå det här en bok som man skulle kunna relatera till. Jag har i alla fall inga egna erfarenheter eller någon koppling till mobbning. Men jag känner att för de som faktiskt har erfarenheter från olika sidor, så skulle det här faktiskt kunna vara en väldigt bra bok att lyssna på. I boken pratar hon också om från att när hon började med YouTube. Jag minns inte exakt, men jag tror att hon var kanske 10 år när hon började. Och hur hennes föräldrar hela tiden har stöttat henne med det valet. Hon beskriver liksom YouTube som en flykt från verkligheten, där hon kunde gå in och göra något som hon verkligen tyckte om och bara koppla bort mobbarna och allt annat. Men där tas också nätmobbning upp. Det är alltså hatkommentarer. Sen den här sidan eller appen eller jag vet inte vad det är. Ask, som jag tror några av er vet om. Jag har aldrig använt mig av den. Men där skedde väldigt mycket av mobbningen. Och ja, men hon tar upp väldigt, väldigt mycket som jag tror kan vara väldigt nyttigt att höra. Och jag tror att som mobbad kan det vara skönt att höra att man inte är ensam. Något som jag slutligen vill lägga till är att om ni har tänkt att läsa den här boken, så tycker jag verkligen att ni ska lyssna på den. För Lisa talar själv in i sin bok, och något som jag tycker gör boken så, så personlig är att mamman
har ett eget kapitel där hon från sitt eget perspektiv berättar och talar hur hon som förälder har känt när hennes barn har blivit mobbat och hur hon har tänkt och resonerat kring det här med YouTube. Och det som jag tycker att gör det så speciellt är att mamman pratar också in i ljudboken. Så det blir verkligen personligt att lyssna på den här. Så är ni intresserade av boken så tycker jag absolut att ni borde lyssna på den. Nästa bok är också en ljudbok och det är Omgiven av idioter av Thomas Eriksson. Och den här boken tyckte jag verkligen var väldigt, väldigt intressant. För er som inte vet vad den här boken handlar om, dock så tror jag att det är ganska många som har koll på den här boken. Men så tar Thomas Eriksson då upp de här olika personlighetstyperna. Och det finns 4 stycken som han har använt en färgkod på. Och det är då röd, gul, grön och blå. Röd och gul ska vara extroverta och grön och blå ska vara introverta. Sen ska det då finnas som olika personlighetsgrader emellan dessa. Med hur man är som person och så vidare. Jag tänker inte gå in på alla dessa personligheter utan vill du veta det får du läsa boken. Jag tyckte i alla fall att det var jätteintressant. Efter att ha läst lite böcker om introversion så kunde jag lättare se att jag är grön. Men jag känner också att det finns vissa saker inom det gröna som jag inte gör. Och sen kan jag hitta någonting i det blåa. Så det är nog lite blandat. Men jag tror att jag är mest grön. Men i alla fall. I och med att jag redan hade ganska stor koll på mig själv som person. Så tyckte jag att det var väldigt intressant att höra om hur andra är. Om andra personlighetstyper. Och som han också säger i boken så blir det ju lite att man känner igen kanske familjemedlemmar eller vänner. Och man tänker liksom om men han är gul eller hon är röd eller han är blå. Ja men det är liksom, det är roligt liksom. Och man lär sig något nytt. Jag kanske beskrev den här boken lite dåligt nu men jag tyckte i alla fall att den var väldigt, väldigt intressant. Så tycker du att den i alla fall verkar lite intressant så tycker jag att du borde ta upp den. Sista boken som jag senast läste ut är Slutet av Mats Strandberg. Och som ni ser här så har jag markerat jättemycket. Den här boken var alltså riktigt, riktigt bra. Det är en ungdomsroman där man får följa 2 karaktärer. Men det är inte bara att vi följer dem i deras vardag. För deras vardag har helt vänts upp och ner. Det är då på väg en komet mot jorden som kommer utplåna hela mänskligheten. Och de vet exakt dag och exakt tidpunkt. Så vad Mats har skapat här är ett kaos bland människor som vet att de kommer att dö. Och det är väldigt, väldigt intressant och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Den är riktigt, riktigt bra. Jag vill inte säga för mycket heller för jag tänkte göra en egen recension om den här boken och gå in djupare i den. Men i alla fall, jag tyckte den här var riktigt, riktigt bra och det kan ni ju se på alla mina markeringar här. Så bra att min sambo frågade ifall det var kurslitteratur. Vilket det inte var. Nej, men det var en väldigt rolig kommentar. Men har ni inte läst den här boken än så tycker jag verkligen att ni borde göra det. Av alla böcker som jag läste den här månaden så är det den här som jag rekommenderar mest. Nu har jag pratat ganska länge och jag känner att min röst bara blir hesare och hesare. Så jag ska nog ta och vila upp mig resten av kvällen. Men ni får i alla fall ha det så bra. Gilla jättegärna videoklippet om du tyckte om det. Så ses vi nästa gång igen. Hej då!